Välkommen till resan mot framtidens hållbara boende. Och välkommen till HSB Living Lab. Detta unika laboratorium är ett living lab, eftersom här bor och lever människor i en miljö uppbyggd för avancerad forskning och utveckling. En världsunik forskning som ska hjälpa oss att utveckla framtidens hållbara boende. Huset byggdes i moduler där alla delar och sektioner är utbytbara. Allt för att göra byggnaden så tillgänglig för forskning som möjligt. Här kan vi enkelt lyfta bort hela väggar, byta ut installationer och teknik för att ersätta med nya material och lösningar som vi vill testa. I huset finns inte mindre än 2000 sensorer som mäter allt från luftfuktighet och temperatur till vattenförbrukning och rörelsemönster bland de boende. Att forska i HSB Living Lab är att forska i ett verkligt system. Här får du en unik möjlighet att snabbt kliva in och forska i en konkret levande miljö. Förutom att det faktiskt är ett hem för drygt 30 personer är det också en fullt fungerande fastighet i alla aspekter. Med fastighetsskötare, förvaltare, lokalvårdare, fjärrvärmeleverantörer och brevbärare. Alla är de en påtaglig del i vår forskningsarena. Det här är HSBs största satsning på forskning och utveckling just nu. När vi summerar det här efter 10 år så ska det vara det mest betydelsefulla samverkansprojektet för boendebranschens utveckling. Alla dessa nya innovationer och tekniska lösningar, de ska landa i våra framtida och befintliga bostäder. Här bor 30 personer som lever sina liv som du och jag. Skillnaden är att här mäter vi allt. När du är vaken, när du sover, hur du tvättar och hur länge du kokar din potatis. Hur många gånger en kylskåpsdörr öppnas och hur mycket vatten som går åt när du duschar. Jag vill bo i ett labb för att jag vill påverka världen, jag vill göra framtiden bättre. Och jag tror att man gör det med hjälp av data och inte genom gissningar när man ska fatta beslut. Jag tycker det är speciellt att bo här därför att jag har folk att umgås med. Jag har ändå min kub som jag kan stänga om mig och den stora ytan här där jag kan dela med mig och laga mat och annat. Jag har bott här i 1,5 år och det fungerar riktigt bra faktiskt. Med HSB Living Lab har vi här på Chalmers skapat en helt unik forskningsinfrastruktur som är av högt värde för både oss och vårt eget arbete, men som också har väckt mycket internationell uppmärksamhet. Utvecklingstakten i samhället har aldrig gått snabbare. Vi är övertygade om att framtiden, den möter vi bäst tillsammans. Därför är HSB Living Lab ett samverkansprojekt mellan 12 långsiktiga partners. Men vi välkomnar även andra samarbeten och därför har vi byggt vårt labb som en öppen arena. Alla med en idé kring framtidens hållbara boende är välkomna att forska och utveckla tillsammans med oss. För oss på Chalmers är HSB Living Lab en riskfri forsknings- och innovationsarena där våra forskare kan testa nya lösningar i den här verklighetsnära miljön. För oss är allt resultat. Det som funkar eller det som inte funkar och behöver förbättras. I HSB Living Lab pågår forskning och utveckling dygnet runt kring material, teknik, digitalisering och beteenden. Vi testar att dela gemensamma ytor för att se hur vi kan bo smartare i framtidens städer. Vi testar nya sätt att göra rent våra kläder. Vi provar ständigt nya tekniker och material för att göra huset mer energismart och resurseffektivt. Vi har till och med provat hönsgård för att se om vi kan minska matsvinnet och samtidigt få ägg. Ingenting är omöjligt i HSB Living Lab. Innovation och samverkan mellan många olika aktörer är nyckelfaktorer för att vi ska åstadkomma en lösning kring många av de stora samhällsutmaningar som vi står inför. Exempelvis har vi urbaniseringstrend, vi har klimatutveckling och för att lösa de här stora utmaningarna så behöver vi kompetenser från många olika discipliner. Där är samverkan en nyckelroll. Hur ska vi bygga våra hem i framtiden? Och hur ska vi leva och bo i en verklighet präglad av klimatförändring och miljöhänsyn? I HSB Living Lab finns vi som söker svaren på den frågan. Följ med oss på resan mot framtidens hållbara boende.